Nu spelar vi Forgotten Tales. Okej. Det är ett spel. Ett RPG-spel som det heter på svenska. Okej, jag vet inte vad det där är. Och nu är det reklamen. Börja räcka om det. Okej, nu ska du rädda Orsben. Okej, och jag är level 5. Och jag spelar den. Yes, okej, nu kommer det. Vi är två mot den. Vi borde vinna. Vi bör vinna. Vi bör. Jag kan inte gå över mappen faktiskt. Oh yeah. Vad kunde du ha det? Nej, det kunde du inte. Okej. Vad du är. Använda pilen. Detta är ett lite styrspel dock, men // säger jag. Det är rätt ok, men ser som inåtta helvete. Okej, det går inte. Det är lite konstiga spel där också. Okej, det kommer någon bakom mig. Okej. Och han kommer inte. Nu kommer han. Att dö. Nu kliar det i mitt öga. Så nu ska jag kunna lägga ner dig där. I det här hörnet. Om jag gick items. Okej. Jag förstår. Slasha. Okej, han är död. Nej, nu säger vi här. Slott.